kör igen. Snarare. Jag kan ringa igen. Oj, det är tur. Jag spelar i laget. Kasta dem på. Nej. Jävlar. Jag vill ha lite på fotbollen. Vänta hit då! Hallå! Ja! Ja! Mellan, bra! Så bra! Kom igen! Fyra! Oj! Nej! Oj, bra! Han blir bara längre och längre ner, så han kan inte skriva på en glatt. Det får jag inte sitta så. Kom igen Elin, för fan. Kom igen, det är så fin. Nej, kom igen nu. Ja, men jag förstår inte varför. Oj, fin. Oh, hon hann ju. Fint Elin! Oj, vad bra Maria! Oj, vad bra Lisa! Lisa! Bra Lisa! Fyll på i boxen, tjejer! Elin! Vad synd, Elina!